En mil utanför Filipstad ligger en av Sveriges fattigaste gator. Det här kallas ju för gettot. Fönsterrutor som är ersatta med trä. Det är alltså Sarajevo-fönster. Lägenheterna här på Krokosvägen i Nykroppa håller på att vittra sönder. Där du står ska du vara väldigt försiktig, för där är ett hål. Jag har gått igenom det. Här är det ju... Här bor sjukskrivna, socialbidragstagare, fattigpensionärer och nyanlända. Hur fick jag vara rätt för färg de har använt? Ja, så är det på min väg. Det är bara smular. Medelinkomsten på gatan är 75 000 kronor om året. De är nog glada att Nykroppa finns, för då har ju socialen en avdumpningsplats. Och det blir ju inte bra om man samlar ihop alla. 29 mil härifrån ligger Sveriges rikaste gata, Strandvägen i centrala Stockholm. Och de allra mest exklusiva objekten på Strandvägen, det är väldigt, väldigt få, har närmat sig 300 000 per kvadratmeter. Bara de fem rikaste personerna här har en sammanlagd förmögenhet på 160 miljarder. Det skulle räcka till att finansiera hela Filipstads kommuns kostnader i 160 år. I Filipstads kommun som helhet är siffrorna nedslående. Andelen bidragsförsörjda är 23,3%. Medianinkomsten är den åttonde lägsta i Sverige. Andelen högutbildade är lägst och nyföretagandet i kommunen är också lägst jämfört med samtliga kommuner i Sverige. Men här är tvättstugan alltså? Här är tvättstugan. De går ju inte. Nej. Och där är tömmen, för den går heller inte. Det är fläkten som finns här. Ja, det är ju kallluft nästan bara. Ja, och den ska torkklära. Det är ju inte klokt. Nej, det är inte klokt. Ja, vantrivs. Det finns inga normal vettig människor som bor här. Ann-Kristin jobbade tidigare som undersköterska och har aldrig fått socialbidrag, säger hon. Kom in du. Men pensionen är liten. Hon gör noggranna inköpslistor för att ta kontroll över utgifterna. Marginalerna är små, men hennes katt Ludde får också kosta lite grann. Ja, han är dyrare i maten än jag är. Det är så. Ja, det är ju maten. Men jag vill inte visst nu, nej. Hur ser en vanlig dag ut för dig här? Bedrövligt. Vad gör du då? Jag går upp ungefär vid 6 på morgonen. Ja. Och byter låda katten och ger han mat. Och sen ser jag till att forma kaffe. Och cigaretter naturligtvis. Och sen så, ja, jag känner ju ingen. Utlänningar har umgås ju med varandra där borta. Och sen har du resten då som bor här. Det är ju en hel del missbrukare. De umgås ju med varandra. Jag har ju sovit i det här rummet en gång och till, så då stod ju datorn i garderoben. Ja, ja. Så kunde jag inte sova här inne, så då bytte jag rum. Ja. Sover du lite bättre här då? Ja, för jag har ju tvn på. Alexander är uppvuxen i Nykroppa och har sedan en tid återvänt till hemorten. Jag tror vi var uppe i 220 med den här. 220 alltså? Ja. Men då körde ju inte du då, nej. Du har ju inget körkort där. Nej, precis. Det var liksom en kompis till mig som hade bilen innan. Jag har 4,1 ungefär i månaden. Och jag går ju på socialen, ja. Och man lär sig ju leva med det, tyvärr. Men nu så är jag ju också mycket till läkare och skit nu för att jag inte mår så jättebra. Okej. Okay. För övrigt. Ja, ja. Är det ju psykiskt ja. Som ja, du det, mår? Det är tyvärr det jag sa. Ja. Och sen väldigt lite sömn. Ach, Värmeland, du sköna, du härliga land, du kron. Yes, Lord.